Startbilen rullar klart för start. Lopp 4 är 100 meter kvar till start. Där släpper startbilen fältet. Neo Trevien IT galopperar. Snabb ut nummer 1, Majet. Mitt i banan 7, Benjamin Rich. 1, Majet håller uppledningen. Före 7, Benjamin Rich. Som tredje gäst har vi nummer 4, Berit Palema. Tredje invändigt nu för nummer 2, Potteri. Som först dess i andra spår, 4, Benjamin, nummer 4, Berit Palema. Fjärde invändigt för 5, Ludvig Bronline. Andra utvändigt för 8, Jora Brick. Då är det Berit Palema som är på känner lite på nummer 1, Majet. Kommer upp till första 5 på 1.14,1. Diskvalificerad nummer 10, Nordahl, Klara Jonasson. Tredje invändigt för 2, Potteri. Som har på sin utsida nummer 8, Yoda Brick. Avslutar fältet i andra spår och gör nummer 11, Lafroy Lee. Galoppar för 6, Rhythm and Blues. 14-1, första 500 meterna blev 1.16,8, första varvet. Tredje utvändigt där hittar vi 3, Linges Alladin. Fjärde invändigt 5, Ludvig Bronheim. Fjärde utvändigt för 11, Lafroy Lee. De 8 hästarna har cirka 850 meter kvar till mål. Det går relativt långsamt där fram i täten nu. För över nummer 1, Majet. Anders Kristiansson. Då kommer han fall i tredje spår från 3, Linges Alladin, och det går hastigt. 3, Linges Alladin går en bra långsida och rundar framåt. 1500 meter, 17,6, 1 Majet med Berit Palema på utsidan. Linges Alladin tuffar vidare i tredje spår. Bakom försöker även Lafroy Lee hänga med från ryggpoleran. Där har vi 7, Benjamin Rich. Bättre fart på tillställningen med 350 till linjen. 1 Majet med nummer 3, Linges Alladin på utsidan. Lite lucka ner till tredje gästen som är 7, Benjamin Rich. 11, Lafroy Lee försöker från kön. 1, Majet. 3, Linges Alladin. Det är de här två som gör upp om segern med 100 meter kvar till mål. 1, Majet leder alltjämt. 3, Linges Alladin försöker, men han kommer inte närmare. Nummer 1, Majet. Anders Kristiansson, Carl-Otto Göransson, Ingvar Modig, Majet. Resultat, lopp 4, 1, Majet vann Anders Kristiansson före 3, Linges Alladin, Paul Robertson och 7, Benjamin Rich, Johan Svensson. 1, 3, 7, Majet är uppfödd av
Ingvar och Ann-Charlotte Modig. Det är Ingvar Modig i Göteborg som äger, Carl-Otto Göransson tränare, Christiansson Anders kör till seger.